Tack för att jag fick komma. Ja, men självklart. Kul att du ville komma. Ja. Alltså, grejen är, det som är lite roligt är att vi har bott grannar tidigare. Och nu när jag då ska iväg och göra den här vandringen så kommer jag på då, precis som jag berättade för dig förut, att när jag såg dig på Sturbadet, att men jäklar, det vore ju lite roligt att få göra lite nytta liksom i vägen också. Och sen också att kanske lite egoistiskt få lite bra tips när livet suger, när man är ute på långvandring. Men också just det här att du har ju sån erfarenhet. Mm. Och jag tänkte, kom på det nu när vi åkte hit, att när vi sågs för många år sedan, då var du tonåring och så var du hemma hos oss med din mamma och pappa, för vi bodde ju grannar då. Och jag tror inte att vare sig du eller jag kunde ana vad du har hunnit med nu. Och vad, jag, och vad du ska ut på. Och vad jag ska ut på. Så ja. Och då kom jag på det just när jag såg det. Ja, men tänk om jag kunde få liksom, låna dig nu då. Och sen så, som tack för det, så kan de som tittar på mina YouTube-filmer då lägga in lite pengar på cancerfonden. Barncancerfonden, precis. Riktigt. För du är ju Sveriges största ambassadör för Barncancerfonden. Ja, men jag har blivit lite insamlad där. Mm. Jag hade cancer själv när jag var liten, för de som tittar som inte har riktigt koll på det. Och hamnade i rullstol runt det och gör ju massa äventyr idag. Och har samlat in typ senaste åren typ 11 miljoner till Barncancerfonden. Är det sant? Så att jag ändå gjort lite där. Ah. Hur, för det som jag tänkte på, jag vet ju när din karriär startade med att du började idrotta. Alltså, ja. Efter att du hade haft cancer. Och jag vet att du var supersportintresserad redan innan. Mm. Och att det var jättetufft för dig att växla över då till rullstol såklart. Mm. Och sen då hur du hittade dels elitidrotten, men att kroppen tog lite stryk så att du var tvungen att välja bort det delvis. Om jag förstod det. Ja. Och sen hittade... Ja, men precis. Jag elitidrottare, körde friidrott och värre runt gjorde det. Och sen började förströmma min högra höft och blev till slut tvungen att få en höftledsprotes inopererad. Vilket gjorde så att jag tvungen att lägga ner friidrotten. Där ska jag liksom sitta med bröstet fram på lommen. Man ligger väldigt ihop, lite klämt, så man kan säga, så här fällkniv. Och det gick inte det plötsligt. Jag tänkte så här, vad gör jag nu? Mm. Och i den vevan var jag utmanad av en vän att besöka Kebnekaise. Jag gjorde det och det var ju hur häftigt som helst. Det var skitjobbigt, men också så häftigt. Mm. Och det gav vi blodad tand på något sätt. Och sen dess är jag äventyrare. Mm. Det, alltså, om jag förstod det rätt, dels vid boken, att det var flera som sa då att ja, men det där kommer inte du klara. Stämmer det? Absolut. Men att du fixade att gå emot det. Många trodde att det inte skulle gå. Alltså, många var ganska så här skeptiska. Kebnekaise med rullstol, hur tänker du nu? Så. Och jag hade inte gjort något sånt innan heller. Jag hade inga referenser. Så att jag var ju så här på väg att kanske först tro på dem. Men sen tänkte jag, fan ska jag måste ju testa i alla fall. Och det gick ju bra, men det var väldigt, väldigt tufft och jobbigt, men det gick ju till slut. Det gick jättebra. Ja, och sen dess har det blivit massa äventyr. Ja. Det och Kilimanjaro. Ja, Kilimanjaro och skidat till Sydpolen, simmat från Sverige till Åland. Ja. Kört 6 Vasalopp, det blir 7:e nu på söndag i tanken. Mm. Och massa lopp och klassiker, så allt möjligt, så här, lite Ironman och ja. Mm. Apropå just det här med Ironman så är det lite kul för att någon som jag har känt i 7-8 år nu, hon fyllde 62 idag. Ja, och, grattis, vänner du. Ja, grattis Carina. Och hon var faktiskt iväg förra, nu i höstas, så gjorde Ironman och, på Hawaii. Ja, så coolt. Det var supercoolt. Ja, jag körde den, inte nu den här hösten, men hösten innan, så hösten 2017 körde jag Hawaii. Vilken grej det var. Så häftigt. Jag kan förstå det. Sjukt varmt och sjukt jobbigt. Jag förstår. Ja, verkligen. Men det som du, just det här liksom, när du har haft det här jobbiga och när du har kämpat och när, nu kan du dra till minnes någon av de här stunderna som har varit absolut tuffast? Det är kanske olika på olika... Alltså Ålandssimningen var ju väldigt, väldigt tuff. Som så en dags grej. Den var jättejobbig för att det var kallt. Det var stora vågor, det var väldigt långt, det var väldigt slitsamt. Och sen skidningen till Sydpolen var ju jättetuff också. Hur lång tid tog det? 22 dagar eller så. Och det var ju väldigt kallt, så leva i tält i 22 dagar i den kylan är ganska ansträngande. Bara det, och sen skida mycket, så var jag magsjuk på det. Så att det var många aspekter där som var väldigt tuffa. Sen hade jag också en guide som jag inte riktigt drog jämt med. Så att vi var väl inte så här bästa kompisar. Och bo i tält med någon i 22 dagar som man inte riktigt är så här.
drar sig jämt med. Det var också väldigt slitsamt så. Så här, mentalt jobbigt. Så att de Åland och Sydpolen var jobbiga. Sen Ironman Hawaii var jobbiga också. Mm. Så, men de två är nog de tuffaste jag har gjort. Mm. Vad, hur har du gjort då när du varit inne i de här tuffaste stunderna? Vad har du haft som har gjort att du har... Jag tror att det stod någonting i din bok om det här med perspektiv. Ja. Vilka perspektiv har du använt för att alltså, liksom här ut? Eller har du haft några andra strategier? Jag har en grej som heter MAT som jag jobbar mycket med för mig själv. Som en akronym som står för mikromål, anledning, tacksamhet. Okay. Det är så tre mentala knep som jag jobbar super mycket med. Men om vi hoppar direkt till tacksamheten då, som du var inne på. För mitt... Så tacksamhet, det finns ju få saker som det finns så mycket forskning på som tacksamhet. Hur viktigt, hur bra det är med tacksamhet. Mm. Och hur gör man då för att bli tacksam när man är ute och går massa mil i USA? Eller tycker lite synd om sig själv när man ligger där på Ålands hav och vågorna bara sköljer över en eller vad det nu är. Så men mitt knep för att hitta tacksamhet är perspektiv. Så kan jag få perspektiv på situationen, då kan jag också hitta tacksamhet. Mm. Och som på Ålands hav, mitt perspektiv är min mamma. Hon var med på följebåten och skulle laga mat och dricka. Ja. Och hon var så sjösjuk. Nej. Alltså, hon var så sjösjuk. Och liksom, hon satt på följebåten med en blå ink och skrek att hon ville dö. Ska man inte skriva. Ja, men det var ju perspektiv för mig. Ja, den situationen så blev det perspektiv. Det var värre. Ja, men det var ju värre. Hon sa, kan fixa morsan det här, då kan jag banne mig skida lite till. Ja. Men inte så här, skida med sydpolen, men simma lite till. Liksom. Ja, då kan jag fixa lite till. Så att det blev väldigt ett perspektiv. Ja. Och mycket av de här liksom, mentala grejerna tror jag har lärt mig när jag var liten och var sjuk med cancer. Mm. För mitt perspektiv när jag låg på sjukhuset var att vid något tillfälle där så delade rum en annan pojke som också fick cellgifter. Och så här, för varje gång jag spydde en gång så spydde han tre. Mm. Och hur sjukt den låter så blev det perspektiv. Ja, just det. Hur galet den låter så gjorde att min situation blev lite enklare. Jag kunde känna lite tacksamhet. Ja. Mm. Hur sjuk situationen var på något sätt. Ja, så det är väl nyckeln som tacksamhet och perspektiv. Mm. Och då var du ganska ung och fick det kunde hålla det perspektivet. Ja, men jag var ju 8 liksom. Ja. Och fick det väldigt tidigt. Som jag brukar säga att jag har en otrolig fördel i mitt liv. Mm. För att jag fick 3 års mental träning. Ja, på gott. Ja, precis. Det var ju mycket ont i det också som jag inte skulle önska någon att uppleva. Men idag har, har jag en väldigt fördel av det. Väntan till en stor kraft. Absolut. Ja, men för det som jag tänker också då, just det här att om jag vet att jag kan gå och så kan jag samla in åtminstone några kronor så är ju det liksom en mental liksom inspiration för mig. Ja. Men också som perspektiv, i alla fall kan jag, har jag haft med, dels förra året så var det en familj som gick med 6 barn. Den yngsta var 2 som de hade på ryggen och den äldsta var 17-18. Ja. Och så var det liksom trull däremellan då. Då tänker jag så här, men om den familjen fixar... Men de gick hela den som de ska gå. De gick hela. Mm. Wow. Så om de fixar, då borde jag fixa. Ja, men det tycker jag. Ja. Och sen så fanns det en man som var 82 och jag tror att han fixar hela också. Och kan han som 82-åring, han var väl äldst då borde jag fixa. Ja, men jag tänker också, du ska ändå göra en insamling tillbaka så får man försöka göra någonting där. Och jag tror att det är en mindset som är ganska bra där också. Att, alltså, du kan ju sluta nu. Du kan ta en vilodag när du vill. Du kan liksom så här, det kan inte ungarna som ligger på sjukhus som går igenom det tuffa. Precis. Och du är där helt frivilligt också. Ja. Det är också ett sätt, annat mindset. Ja, just det. Det ska jag ha med mig. För det som jag också tänkte på, det var det här att om jag kan vara med och samla in pengar, då kanske vi får flera av dem. Flera som just så här, om pengarna går till forskning, fler barn överlever, då får vi kanske fler av dem. Ja. Massa miniäventyrare som blir inspirerade av dig. Ja, men och där, om vi ska fortsätta på min akronym, så AT står för anledning. Ja, just det. Det tror jag är väldigt viktigt att ha med sig en som är så stark anledning till det man gör. Ja. Och min anledning ofta, mina projekt när det har varit riktigt tufft och jobbigt, har varit att samla in pengar och göra skillnad för någon annan. Mm. Och jag tror någonstans att många av de så här kraftigaste och bästa anledningarna kommer från att göra någonting för någon annan. Det tror jag också. Och göra någonting som blir lite större än sig själv eller vad man ska säga. Mm. Mm. Så där tror jag vi kan hitta mycket kraft. Ja, och det är väl det jag känner också, som du säger, att i och med att jag då går ut lite så här mer offentligt, eller vad man nu ska säga, men jag nu när jag får träffa dig och jag liksom gör den här insamlingen, då blir det ju lite mer liksom ett positivt krav på mig själv också. Mm.
För nu har jag lite mer att gå för. Ja. Att inte bara liksom hoppa av, för att det är i alla fall ingen som bryr sig. Utan jag kan bry mig mer och det kanske blir fler som kommer titta. Ja, men det kommer jag följa på sociala medier och sånt, och där kommer man kunna få mycket energi tillbaka också. Bara så här, idag har jag en för jävlig dag, det är tufft, och så, så kunna få de här påhängande orden därifrån kommer ju också ge sig jättemycket. Ja, precis. För grejen är så att jag är ju inte den första som gör det här och sådär. Nu vet jag i för sig att det inte är så många svenskar som kanske har just gått Appalachian Trail. Sen är det ganska många som har gjort Pacific Crest Trail och så. Men det är ändå liksom just det här att, men jag gör... Förena nytta med nöje, det är det som kommer kännas jättekul. Jag tror det kommer vara så häftig resa alltså. Ja, ja, jag tror det också. Det känns jätteläskigt ibland, men det känns superhäftigt. Ja. Och sen så just det här, att när jag gått typ en fjärdedel då kommer ju Linda som står bakom kameran där och hjälper oss. Dotter. Då kommer ju hon komma. Ja. Så att jag har ju liksom också en fjärde, liksom någonting som lockar där framme. Ja. Och så en månad tillsammans med Linda då som... ska bli jättehärlig att så få dela. Ja. Men kan du inte berätta lite så här kort om Appalachian Trail sen? Ge oss en minuts varianten. En minut är det. Appalachian Trail är 350 mil ungefär då, eller 2200 miles. Den är en av de äldsta organiserade lederna. Istället för Sörmlandsledens orangea ring runt träden så är det ett vitt streck så här. Som White Blaze då, som man följer. Och det ska gå liksom i princip att... Och den startar? Den startar en mil norr om Atlanta i Georgia. Längst ner södra Appalacherna.